Det har varit en, egentligen en önskan hela livet att måla. Jag har alltid målat, men sen blev jag lärare och fick inte så mycket tid att måla när jag fick barn. Sen blev jag utmattad och då var det enda jag kunde göra var att orka måla. Orkade ingenting annat. Och det tog mig hit till Brevens bruk. Sen jag blev utmattad och fick gå tillbaks i utvecklingen och bara gå tillbaks till ruta ett och gå ut och promenera, se på världen, glädjas åt det lilla, så har jag börjat se på världen på ett annorlunda sätt. Och jag ser det vackra i väldigt små saker. Så det som driver mig, det är längtan efter skönheten. Alltså jag kan bara, jag ser så mycket vackert i vad som helst, så då vill jag liksom bara lyfta fram det. Jag kan bli väldigt glad när jag bara ser skuggor som faller och de olika ljus och så känner jag bara, det här måste jag måla. Och det som driver mig då kanske är bara att jag har de här enormt starka känslorna som jag tror jag alltid har haft, men lite håll inne. Jag känner bara en enorm frihetskänsla när jag målar, för att jag får göra precis vad jag vill. Jag struntar i alla regler och så. Så att jag bara öser på mina färger, jag väljer motiv själv, jag bara gottar mig. Jag tänker inte så mycket, det bara blir. Väldigt sällan jag orkar ens skissa. Jag bara har den här känslan av att nu ska jag måla det här, så målar jag det. Och sen blir jag oftast väldigt glad när jag ser mina målningar, för att de innehåller energi. Folk som ser dem brukar faktiskt säga samma sak. De blir glada av mina målningar och det tycker jag är kul att de blir. Jag har alltid läst väldigt mycket och så har jag alltid målat. Så det hör ihop. Alltså när jag läser någonting så får jag ju bilder, precis som alla får säkert en egen scen eller en känsla. Och när man läser dikter så kan det vara väldigt diffusa bilder, men ändå stark känsla. Och då läste jag inför förra utställningen jag hade på Hornsgatan, så läste jag mina favoritdikter igen som jag har följt mig genom livet. Och så tolkade jag dem som vuxen och frånskild och mamma. Blev så här jättestarka upplevelser när jag fick måla ut dem på duken. Och det gick väldigt fort att göra det där. Och jag blev väldigt nöjd. Je n'ai besoin de personne en rappeler la vie somme. Det är själva lusten att skapa som är kärnan. Det är inte det här prestationen. Vad ska jag göra nu och hur ska det bli och ska det bli godkänt av någon? Det skiter jag i nu. Nu är det bara min egen lust. Och som tur är det ändå så att jag säljer målningar, så att det är ju inte bara för min egen skull ändå. Det är andra som blir glada för dem. Och det tycker jag är jätteroligt. Jag vill alltid veta vem som köper mina tavlor. För det är ändå lite så här hjärtebarn. Så jag har skrivit upp alla som har köpt tavlor. Så jag vet var de hamnar. Och vissa tavlor säljer jag aldrig. Ja, det fanns ingen tid för mig att göra någonting som jag själv ville. Och så exploderade det bara när jag började måla. Jag bara kände att det är ju det här jag måste göra. Gud vad jag har gått och hållit tillbaka. Och nu är det som om 20 år bara måste ut på duken. Och så bara för att vara här är ju helt enormt lyxigt. Så fort jag öppnar dörren hit till Brevens hjärta varje gång, så känner jag bara hur allt bara rinner av mig och så bara fram med mig själv. Så himla skönt. Sen kan jag gå runt och såsa här och bara titta på alla saker i någon timme innan jag börjar, för jag tycker det är så fint. Så ligger det mitt i city, så man ser allt som händer i byn händer här utanför fönstren. Man har värsta kollen. Det händer ju ingenting, men någon går förbi. Men det är väl så där kontrasterna i livet som gör att man upptäcker vad som är bra. Att man bara kan stanna bilen så här, åh, nu måste jag ta ett kort. För det är så snyggt ljus just nu över den här åken just nu. Det kommer aldrig komma bli så här igen. Det är verkligen fånga dagen. Fånga stunden.
Och då blir man ju rik liksom, när man samlar på sådana stunder. Och det är det jag känner. Jag är ju inte rik i pengar, men jag är rik i upplevelser. Två får. Mm. Det är bra. Gud vad mysigt att vara här då. Ja. Jag var så himla sen idag, så jag kom inte igång med eldningen riktigt. Det är lite kallt idag. Ja. Lite sådär. Den här tycker jag är snygg. Ja. Så fina dukar där också. Det här är så roligt. Sätt litet striken.